Två. Kör. Vi är igång. Perfekt start från innen ett Kali Max. Utmanas av tre Myrfaxen längre ut. Sju blås undan. Så är det lite körning in i svängen. Kali Max tar emot Myrfaxen än så länge. I rygg på Kali Max nummer två Stormod. Andra ytter i det här läget i alla fall då, sju blås undan. Favoriten 6 Månprinsen AM har hamnat punchigt på det, är djupt i kön i tredje spår på väg framåt nu för Gunnar Melander. Första 500, 23,2, tre Myrfaxen tog över till slut. Följs av ett Kali Max 2 Stormod. Med dryga knappar ska vi säga, istället varvet till mål är då 6 Månprinsen AM uppe snett utvändigt om ledaren, ger andra par utvändigt till 5 Art Charvald. Följer sen gör 7 blås undan, 10 Sjö Odin. Och sist utvändigt 11 Lome Brage har några längder ner till sladdande 9 Krusen. Vi är ute på sista långsidan, Söderholm kör vad allt tygen håller med ledande 3 Myrfaxen. 1000 meter jämn fart 23,3. Månprinsen AM uppe som andra häst. Sen följer 5 Art Charvald, 1 Kali Max. Är de på gång från kön? Ja, det händer inte mycket, inte i det här läget i alla fall. 3 Myrfaxen nu inne i sista sväng. Har snett utvändigt om sig 6 Månprinsen AM. De öppnar upp flera längder. Nu laddar Tjomsland från kön med 11 Lome Brage. Men han har ju jättelångt fram till tättduon. Inne för upplopp Söderholm, 3 Myrfaxen, Melander, 6 Månprinsen AM som kopplar greppet direkt. Mycket snabb attack från 10 Sjö Odin, 11 Lome Brage, men de är många längder bakom. Han är fullständigt suverän. Ensam in mot mål 6 Månprinsen AM, Gunnar Melander. Så många gånger genom åren Gunnar Johnny Bergström och kompis från Peab delar ut priser. Och ja, Gunnar, jag har sett dig vinna de flesta loppen på Bergström, men undrar om du någonsin har kunnat sätta så behändigt som du gjorde bakom målprisen idag. Nej, det är en fantastisk häst. Det är ju, nu hade jag lite för dåligt bråd bak, så att från start så måste jag vara försiktig för han slira, så att hade missbedömt lite grann att det var hårt där ute. Ja, men sen sista svängen ser ut som det ordet sitta på leken. Det måste vara skönt att känna. Ja, för så länge han har häst vid sidan så är det fulla händer hela tiden. Ja, avgjord enkelt. Ja, väldigt enkelt. Jag behövde ju aldrig liksom inte smacka på den gång, utan så att det är fantastiskt häst. Tittar du framåt någonting? Ja, vi tittar väl framåt mot Gävle då, om den 16:e. Jag måste ju nämna att Anna Maria, hon så mycket kärlek som den här hästen får, det är helt fantastiskt. Ja, jag förstår det. Hon lever med honom, vad jag förstår. Ja, hon sköter om honom på bästa sätt. Kul att höra Gunnar, kul att träffa dig och Anna Maria och hela gänget bakom. Välkommen åter. Tack så mycket. Och god jul och gott nytt år. Detsamma.